jag märker det när jag går på stan. Att jag tittar mycket mer ner. Så ja, jag, jag orkar liksom inte alltid. Och man vill liksom markera också att nu är jag privat. Nu vill jag vara fri. Mm. Det är en jätteviktig grej. Men jag menar, sånt kan ju lätt missuppfattas av folk och de blir irriterade. Jag menar, till viss del så tycker jag att det är så. Har du blivit artist, då får du ta den biten att du är officiell. Att folk har rätt till dig nästan jämt. Jag kan ärligt säga att jag är inte alls samma Sandra nu som jag var innan all den här karusellen med Fame Factory startade. Dels för att man har lärt sig så mycket om sig själv som man inte överhuvudtaget visste och trodde. Men framför allt så kommer det till den punkten när man ska träffas med fansen och när man ska umgås med dem. Det känns som att man orkar verkligen inte göra det hela tiden. Så när man sitter på en buss eller när man sitter på tåg eller någonting och vill vara i fred. För jag menar, det var man förut. Verkligen vill vara sur och vara i fred. Man vill vara osminkad och ful och äcklig och oduschad och bara få vara i fred. Då känns det inte som att man kan göra som man gjorde förut. Bara om någon kom fram och pratade med en så svarar man lite lakoniskt och enstavigt och så vänder man liksom ryggen till. Jag känner inte att man kan göra det. Man har ett ansvar också. Man ska definitivt inte börja snäsa av folk och visa ointresserad. För det är tack vare fansen som vi är det vi är och kommer vara det vi är. Olika, det vet ju. Det är förklart att det finns folk som ska göra vad som helst bara för att få bli känd och berömd, men jag menar det är ju artificiellt i sådana fall, för jag menar det är ju inte bara, det kommer ju inte bara positiva saker av ett kändiskap. Nej, verkligen inte. Det är ju faktiskt min största fas överhuvudtaget, det är det att du är ju utsatt när du är erkänd, eller erkänd när du är, folk vet vem du är. Mm. Och just det enda som jag verkligen inte kan tänka mig, det är att leva liksom i rädsla, att man ska gå omkring och vara rädd. Har du märkt? Jag kommer ju aldrig se på mig själv som en kändis, för jag menar, någon slags så innefattar man och man kopplar en kändis till någonting som är lite divigt och lite excentriskt. Och för all det knäpp i huvudet, det vet jag redan att jag är, men det skulle ju liksom inte funka med en pälsboa runt halsen när jag är ute och kör skoter. Vadå, ska pappa rulla ut röda mattan när jag hämtar VJV-boa? Får jag fråga en sak, har du varit ute i Umeå? Ute på kvällen så? Vad har du fått för... Fast jag har inte varit i Umeå någonting nu sen. Nej, men det var ju det jag tänkte. Stockholm är annorlunda, men egentligen Klimpfjäll kan man inte jämföra med Kristianstad heller, för Kristianstad är lite större. Men jag fick en känsla. Jag har varit väldigt nere den här veckan. Det är någonting konstigt alltså, för att jag skulle väl inte kalla det att det är en sexuell frustration som har utbrett sig här. Men någonting är det definitivt. För om man verkligen tittar på oss, oj vad vi är kär, vi masserar, vi kramar säkert 4 gånger varje dag. Jag tror just den här mänskliga kontakten som man hade haft i sitt vanliga liv utanför Fame Factory, det saknar man otroligt mycket. Lite beröring, lite omsorg och lite omtanke. Som i vårt fall, för killar, de är ju rädda för att komma fram. De som kommer fram är de som är fullast liksom. Ja, och som bara... Säkert är det så att en del av irritationsmomenten här inne är för att man inte får någon beröring eller någon sina behov uppfyllda på alla plan. Så är det ju säkert att folk, man är van vid att ha, man äter och man dricker och man älskar, så är det ju bara. Jag är inställd på att jag kommer att vara singel resten av mitt liv. Jag har också börjat fatta att jag nog också kommer att vara det liksom. Ja. Ska vi, välkommen. Vi börjar det. Kyskhetsklubben. Vi kanske kan... Kyskhetsklubben. Eftersom jag har varit singel så länge så blir det ju lite så här, jag tar vad jag får. Och nu när jag är på det här stället där jag inte får i princip någonting, eller jag får inte någonting, då är det ju så att de flesta är ju faktiskt upptagna. Och det är ju lite synd, för jag menar, en liten munsbit av dem var hade jag nog kunnat tänka mig. Hej, hej! Ja! Nu är det lite jamdags igen. Det var ett tag sedan sist. Självklart så blir det en sexuell frustration i huset med tanke på att vi lever så nära in på varandra och vi har inte tillgång till våra kära och nära här. Alltså självklart så finns det folk som är mer frustrerade. Jag menar, det finns ju en som bara skriker ute jämt och ständigt. Så att jag menar, jag behöver inte ens nämna henne vid namn. Klimpfjäll. Ett gammalt, fult och elakt troll det var en gång som kom till detta landet i en luftballong.
som hela Amsterdam. Hon lagade på maten och hon lade upp på maten en kaka utav sand så stor som Svealand. It's loving kiss, and nothing is going right. Oh yeah, yeah. Close your eyes and think of me. Svan hade fixat så att en jätteduktig jazzsångerska, Karin Lundin, kom hit för att hjälpa till under masterklassen. Och det jag tycker är jättebra grej liksom, att få hit lite gäst föreläsare till masterklassen, för att de har alltid nytt att ge oss. Även om Monica känner oss och vet utan innan vad hon ska jobba med oss, så är det skönt att få nya infallsvinklar. I can see her when I'm dreaming, wish my dreams could be true. Jag får precis den här bryggan en gång till. Okay. Vad är det du säger? Läs det för mig en gång. I can see her when I'm dreaming. Eller? I can see her when I'm dreaming. Kan du säga det som om du skulle säga det för första gången till dina kompisar? Säg det till din bästa kompis. I... Men inte vill säga det, vadå? Vadå, bara säg det. Säg det. I can see her when I'm dreaming. Wish my dreams I could be true. I can fucking see her when I'm dreaming, liksom. Du brinner ju av henne. Mm-hmm. Så ta fram det ännu mer, liksom. Du behöver inte sjunga ut det sen. Det ska finnas där här. Det du verkligen har skrivit när du skrev texten. Du kan se henne. Varenda gång du drömmer så drömmer du om henne. Ja, jag vet. Vi provar en grej. Vi försöker. I can see her when I'm dreaming. Wish my dreams could be true. Thank you. Kom hit då. För det är bara att få en att smälta ännu mer. Man blir, för det är trovärdigt. The fat old woman in the crowded room is down and out. She's dressed in blue. They say that she is crazy. I don't care. I had to find out what she was doing there. And she said, listen up, young boy, I've got something to say. I don't trust men because they never say. And if you fall for a girl, you better be true. And don't say, pretty baby, I'm leaving you. Ja, på gymnasiet där. Kanonbra. Tackar, tackar. Verkligen. Jo, jag skulle vilja texta lite. Tydligare. Mm. Ja. Du säger att du inte hinner andas. Ibland kan man känna det. Vad är det du sjunger för text? Du sjunger no, no, little boy. I don't trust men because they never stay. Men så ibland så ändrar jag because. Att du själv kapar av. Att du gör det kortare liksom. Att du Don't trust men. They never stay. För om du textar ännu mer, då får det blir mer pauser. Du får mer tid till att andas och då, så att du skippar det här jättefina flytet ibland. Ja. I don't trust men, they never stay. And if you fall for a girl, you better be true and don't say, pretty baby, I'm leaving you. Tack. Ja. Hello. Bra. Bara kött då så. Okej. Mer jazz på dig. Yes. Det blev ju väldigt många intressanta kombinationer av låtar och då det nya jazzstuket på dem. Det var ju alltid från Marcus då som sjöng en Kiss-låt. Get up, everybody's gonna move their feet. Get down, everybody's gonna leave their seat. Jag tyckte det var ohyggligt häftigt med det här jazzarret och den här rockspräcket i rösten. Och sen så hade vi Becker. She needs somebody to tell her that it's gonna last.
verkligen utmaning att göra den i jazz, rent sångmässigt. Vad hade vi mer? Sen hade vi några som gjorde jazzlåtar. You've got lots of friends. Why do I let myself worry? Gonna spread your wings and take that flight. As the crowd gathers round, an angry young man face down in the street with a gun in his hand in the ghetto. Love and marriage, love and marriage, it's an institute you can't disparage. On route 66. When you go through St. Louis and down to Missouri and Oklahoma City looks mighty pretty. You see Amarillo. Ja, det var det. Jag har många intressanta versioner på olika låtar där idag. Och nu ska jag stå för allt jag har sagt idag. Härligt. Let me tell you about a boy I know. He is my baby and he lives next door. Every morning before the sun goes up, he brings me coffee in my favorite cup. That's why I know, yes I know, hallelujah, I love him so. When I'm in trouble and I have no friends, I know he'll go with me until the end. Everybody asks me, how do you know? I smile at them and say, he told me so. That's why I know, yes, hallelujah, I love you. Karin är oerhört duktig. Hon är väldigt duktig sångerska. Hon hade en enorm feeling när hon till slut vi fick lov att höra henne framföra en låt. Jag blev jätteimponerad av henne. Och hon verkade väldigt engagerad och ville verkligen att vi skulle få någonting med oss när vi gick ut därifrån. I love him so, hallelujah, I just love him so, yeah. Det här var skithäftigt. Jättebra. Tack så mycket, va? Tack. Tack så mycket. Vår dramakung Ronny Ek. Han kom på att vi skulle göra en grej som innehåller tre moment. Det är en förolämpning i form av en käftsmäll med handflatorna. Och det är en puss och ett nyp i rumpan. Och då skulle man gå runt i rummet då och välja om man skulle ge en lavett eller om man skulle pussas och nypa. Nej! Jag kände för att var gång jag gick förbi någon så ville jag ville inte pussa eller nypa eller jag ville bara slå. Så var gång jag gick förbi den så slog jag till dem hårt. Och Andreas, kommer jag ihåg, jag slog till honom så hårt så att han trillade i soffan. Nej, men jag får Sabina. Jo, det är svårt. Men det kanske är ont. Ja, men det var så med honom. Är det pinsamt? Nej, jag tycker det är fruktansvärt pinsamt att jag blev skitarg när någon slår mig. Ja, jag blev verkligen jättearg. Bara pang, man bara... Johan var ju med dig. Jag är så redan. Vad har jag gjort? Du märker det, det är så skillnad. Maja blir arg av det. Jag blir jättearg. När till exempel Robban klippte till mig så får jag en kick.
Så den pussade han mig tillbaka, den liksom glädjepussen för att jag fick smällen. För att det är så, åh oh, gött! Och sen, åh, åh! Så, det är ingen som slog mig. Robbar inte röd, alla har mittat Robbar. Jag pussar på alla tjejer, det är därför. Alla hälsar på alla. Ja, nästan. Alla har ju sina papper. Jag vill att alla hälsar på alla. Kommer du med? Nej, jag kan inte slå. Åh, vilken god. Martin, du kan slå. Slå. Martin är så rolig för att Martin Hulsen, han kan inte slås. Han är som en flicka, han finns ingen kraft, utan han kan, han är inte förmögen att kunna slå. Han liksom, han lägger sin handflata och klappar istället för att slå. Och då är det så roligt för att då vill jag, då blir jag ännu mer taggad, då vill jag slå han ännu hårdare. Ja, vad roligt. Om du inte slår så slår han tillbaka med knytnäven, säger vi. Ja, det vet du. Okej. Vi ska fortsätta leka lite till bara. Han kom med en övning som innebar man skulle börja på att göra någonting. Till exempel om jag syr, så ska den andra fråga, vi gick två och två då, alltså, ska den andra fråga, vad gör du? Och då ska man svara någonting som alltså, man inte gör. Till exempel om jag säger jag mjölkar en ko, och så ska den andra börja illustrera med mjölkar en ko, och så ska man hålla på sig där. Men vad fan gör du nu då? Jag har sex, säger hon då. Det var brast för mig fullständigt att jag började asgarva, och så lägger jag mig. Jag fick inte fram en enda juck. Det gick inte. Fan vad du måste vara tråkig i sängen. Shit, jag började gråta av skratt. Så efter typ säkert en minut alltså, så började jag liksom lite smått så här. Jag målar snön med kiss. Jag måste säga att Ronny är fantastisk. Han vet hur man kan förändras energin i en grupp. Vi hade roligt tillsammans, och det var ett tag sedan vi hade det faktiskt. Jag rider. Vad gör du? Ni är fula. Vad gör du? Vad gör du? Du onanerar. Du är så dålig på smink. Är du en kille eller? Ja. Vad gör du för något? Jag gör oss gyn. Du syns i klagen. Okej. Okej. Vi kan göra så här att vi kan, eller hur var det här, kan jag bara fråga oss? Bra. Känner ni lite lyfta så? Ja. Det blir aldrig som man har tänkt sig på Ronny Eks lektioner. Och jag tror aldrig heller Ronny Ek har några, har inte tänkt sig vad han vill göra liksom, utan det är mer. Han tar det som det kommer, och det är jätteskönt. Så det ska vara. Det blir väldigt avslappnat när det är Ronny Ek. Jättegud. Tack. Det är slut. Hurra! Det var skitkul. Har ni sett här? Alla klipper de har samlat på sig själva. Det är mest på Karl och Sara, men även en hel del annat. Det har blivit en del. Ja, det har blivit en del. Kom, vi har fått besök. Det här är Michelle och Nathalie. Och jag vet att Michelle precis har fyllt år. Visst är det så? 10 år. Och Michelle har idoler. Gissa vem de är. Sara. En gång till. Sara. Är det Sara? Nu är ju inte Sara här, Michelle. Men duger väl de andra också? Det gör det. Så bra. Idag så kom en liten flicka in som heter Michelle, som Mia hade fixat när hon skulle komma in, för hon har fyllt år. Hon ville jättegärna träffa oss. Sånt kan man ju bli superglad över, att det kan vara någonting som någon önskar sig. Att få träffa oss allihop här inne. Det är en häftig känsla. Nej, det är nämligen så att Michelle är en stor fan av Fan Factory. Får jag visa det, eller?
Så att de dagar vi inte kan se det spelar hon in det. Och sen sitter hon och skriver lite dagbok här vad som händer hos er. Så onsdag den 5/10/03. Idag på Fame Factory sa Helena att hon skulle hoppa av. Sen sjöng hon en rysk låt. Måndag den 19 januari. Idag så kom de gamla eleverna och några nya först. Så pratade de om vad som händer under veckan. Sen visade de gamla runt de nya. Sen gick de till huset där de sover. Det finns dokumenterat. Duke, det är så fint. Det är värt en applåd tycker jag. Och kanske du kan skriva om dig själv sen om du skulle komma med i tv. Kan du skriva att idag är jag på Fame Factory. Jag hade lätt och knäppt men det är sant. Så blir det ju kanske. Ja. Jag må hon leva ut i hundrade år. Jag viska hon leva ut i hundrade år. Även du tillbaka allt som du har sagt. Även om du grät och sa, jag har aldrig känt så här. Även om du sa förlåt, för allt som du har gjort, skulle jag aldrig se åt dig igen, jag svär. Jag och Elin och en kompis till mig, Andreas, vi åkte till en klubb i Göteborg. Där det var en tjejkväll då. Jag var upp med en kille en gång så kom han var hemma hos mig så hade mina strängar såg rätt ut så här. Helt nya. Han bara, hur kan du ha det så jättefarligt? Man kan få det i ögonen. Jag bara, men... Jag brukar typ inte sitta så här med gitarr. Han bara, satt han och rullade ihop så här på alla. Jag hade 3 gitarrer då. Satt han och rullade ihop dem så åt mig. Jag bara... Just nu så är jag fruktansvärt trött. Jag är ändå lycklig. Jag har ju aldrig varit så här lycklig liksom, i mitt liv. Allting funkar som det ska. Det är bara det att det är väldigt, väldigt omtumlande. Och nytt. Och jag har ingen aning om hur liksom, man ska tackla det här alls. Jag har kollat på program om divor idag. Men allt jag ville ha var vatten. Så jag kan inte kalla mig en diva. Jag beställde vita liljor också, men jag blev... Jag tror att du ska ha en större hår. Ja, just det. Mitt liv just nu, just det här med det stora äventyret som jag har gett mig in på, om man säger så, har nog gjort att min familj och jag har kommit varandra närmare. Det blir mer, mycket, mycket mer viktigt. Liksom. Man uppskattar det på ett helt annat sätt. Och även min kompisar och sådär. Det är så jävla gott att det finns inte! Till skillnad från vad vissa tycks ha läst och hört så har jag inte hoppat av utan bara tagit lite semester kan man säga. Jag kände ju så här när jag lämnade skolan nu så då bara stack jag och flydde från allt och då sket jag i om jag skulle få komma tillbaka eller inte. Det var bara liksom i ren panik som jag åkte därifrån. Och jag känner att jag vill jättegärna dit och jag vill jättegärna ta del av alla lektioner och masterclass och de här grejerna. Men som min almanacka ser ut just nu så finns det liksom ingen tid över och jag förstår inte hur jag ska få kunna pussla ihop det heller. Just att samtidigt som jag ska vara artist och ska jag vara mamma och även gå i skolan så att med 60% kommer jag nog inte kunna sopa ihop. Det är ingen som har sagt att göra den låten. Det var en konstig samling som växte fram. Det blev den lugn som alla kan. Aldrig detsamma för den det var. Lite
Livet blev stor en dag. Ser du sanningen som kallar? Det spelar ingen roll om jag följer er. Ser du sanningen? Jag tycker fortfarande att den är sådär. Då fortsätter du med nästa då. Och du har Noise-låten som extra låt, eller? Nej, Gessle. Ja, Gessle istället. Men det står mellan dem, jag har fortfarande inte bestämt. Nej. Men en dag, allt kan bli som jag vill. Jag hittar allt som var mitt, som jag förnekat, jag blir jag. Så en dag, allt kan bli som jag vill. Jag glömmer allt. Ta lite på noise-låterna. Men varför är det så svårt att säga nej istället för ja? För jag vet ju själv hur det känns att stå där ensam kvar. Jag sa det vill inte jag i alla fall. Och då måste jag ut i natten. Det räcker. Det här tycker jag är bästa låten. Ja, absolut. Det är den jag tycker är som första låt. Som första låt? Ja, absolut. Jag kör ingen cover som första låt. Ja, du kan Westlife då göra en cover, så kan väl du göra en cover. Ja, men jag vill köra mina egna låtar. Ja, men jag säger att den här är bästa låten. Första var jättebra, dina egna tycker jag också. Ja, lyssna inte på dem, för de skiter fullständigt hur det går för dig. Nej, det gör jag. Jo, men det gör man ju alltid. Man konkurrerar ju, vad fan. Konkurrenter kan ju inte sitta och uttala sig om andras låtar. Det är löjligt. Ja, det var vad vi tyckte. Hej. Gud, han tjatar om noise-låten. Vad sa han nu? Nej, han vill att jag ska köra den. Jag vill inte köra den. Alltså, vad är hans motivering och vad är din motivering? Att det är den bästa. Och vad ser ut för att säga du då? Jag kör inte covers. Nej, bra. Ja, jag tycker det är så jävla tråkigt bara när Bert säger att man ska köra massa covers och grejer. Alltså... Säger du det till honom då? Ja, jag sa det, jag vägrar. Det är en cover, jag kör inte den. Ja, det är bra. Vad säger han då? Nej, det är den bästa. Och Kalle säger det också. Okay. Ja, det är den bästa. Menar du att du ska ha den som extra låt? Nej, eller som första låt. Låt? Okay. De tar väl det säkra för det osäkra, kan jag tänka mig. Ja, men går jag upp i månadsfinalen med folk som bara har skrivit egna låt, så jag går upp med en cover från 82. Det är alltså, jag har ingen chans då. Mm. Jag kan köra den i skjortans låt, det är ju... Men jag kör den inte som första nummer. There's a full moon out tonight. There's a feeling of love when you touch me. And I hope I get this right. Hope that you can make sense out of something. Jag hoppas att jag är liksom med på hans lista av såna som är som genererar någon form av intresse ute i bland TV-publiken. Nothing or no one's ever touched me this way. Let me love you from the bottom of my heart. Det enda jag hade i åtanke var att försöka leverera låten med ja, göra låten så rättvis som möjligt och försöka sjunga den med känsla så där. Bra. Jag hade lånat en liten snutt utav Up Where We Belong. En liten snutt. Hörde du det, rektorn? Nej, ärligt talat inte. Jag var helt tagen av det. Bra låt. Det räcker så. Då tar vi Jimmy Jansson. Det var finaste låten jag gjort. Bra, Jimmy. Snygg frisyr. Tackar. Detsamma. Va? Det är samma. Alltså, tack. Tack. Det är inte första april idag, va? Där har du mycket nytta av i framtiden. Det är så. Ja. Oj. Känner du precis som jag? Tar vi jäja då? Du vill inte höra andra låten då? Jag har tänkt på riktigt också, som jag körde sist.
Eller får jag köra en snutt på den? Ja, det kan du. Är det som du alltid går och väntar på? Vad är det som ska hända om ett tag? Jag hade ju planerat en låt som heter Det känns, som första låt i månadsfinalen. Men sen tänkte jag, jag har haft en låt som heter På riktigt Lignas bredvid, så som jag också känt att det här kan jag också kanske ha. När vi såg upp den så kändes den mycket starkare än vad den första låten gjorde. Och då fick jag så här ångest, hur ska jag göra nu liksom? Vad du vill, men det här är på riktigt. Du kan lita lite. Ja, det här gillar jag, för han har hört förut. Men jag har hört den förut och den andra inte hört förut. Jag får lyssna igenom den. Så det är säkert. Kan någonsin vara lika viktigt, för det här är på riktigt. Ja, bra. Vilken låt är bäst tycker du själv? Jag vet inte. Nej, det är osäkert också. Då tar vi Sabina. Aldrig ska jag ta någonting för givet. Jag finns här hos dig i lust och nöd. Den tid vi har tillsammans är allt jag lever för. Jag lyfter, jag svävar. Ja, det räcker. Och andra låten? Respekt. Ja, bra. Då tar vi Johan Östberg. Jag blir så nervös, jag blir så torr i halsen. Så. Vill du ha vatten? Mm. Men du berättar, vad var det som inte kändes bra? Alltså låten är jättefin, men jag känner mig så osäker och nervös. Jag blev bara... Varför osäker och nervös idag? Du ser ut som en pangpingla och sjunger jättebra. Vad är det som är... Ja, men säg. Det är bara, jag tror det är för att jag är inte van att sjunga på svenska. Och det är jättesvårt liksom, för mig. Jag känner det jättejobbigt. Vad tyckte du bättre om det då? Nej, men de säger ingenting. Sa de inte någonting? Nej, det är bra. Ja. Och sen får du... Ja, bara det är nog. Vad har du för andra låt? Ja, bra. Ungefär. Och så, vad har du för slutsats av det? When the heavenly breeze surrounds us into an earthly air, we will dance like lovers and fly anywhere. And the nature was told to fall by twisting the rules from God, but the world kept on turning while heaven went side by side. Det räcker. Ja, men det ja, men det räcker nu. Vi kan inte gå igenom alla låtar. Det går inte så. Johan tycker det var jättebra. Andra låten är? Det är Everything I Do It For. Ja, det bra. Mm. Då tar vi Martina. Bra. Men det, ja, du kan gärna ge mig en demo på den här. För den passar Emil faktiskt, den här också. På svenska. Ja. Fick du läsa med mig igår? Nej. Gör en demo på den. Hallå, min. Du är på. Jag var alltså helt kass i halsen, men annars... Jag vet inte, på något sätt så är det fortfarande det här att man tycker det är lite läskigt att sjunga för bandet. Ja, jag förstår det. Det han säger till mig i den här låten, så säger han att... Skriv den på svenska så, och ge den till Emil Sigfridsson. Ja, var det låten? Så han skriver den på svenska? Ja, typ, ja, precis. Då känner jag att... Den duger inte för mig. Alltså det är så, han menar ju säkert något så, men han, jag kände det att den här låten duger inte bra för mig. Utan du ska göra om den och ge den till en annan artist. Jag känner mig besviken faktiskt. Va? Alltså jag bryr mig inte om, alltså det är bättre att han, alltså... Att han bara får prata och sen gör du ja, som ja, du vill. Ja precis, jag kommer inte ligga på Marianne om jag släpper skivan eller så. I see a new day coming. I'm free to make the choice of my life. Another dream or illusion. It's a winter in my life. I see good things coming all of the time. Låten är okej, inte mer. Men... Då tar vi nästa då. Det är Paulina. Vad är det
egen låt eller? When the rumors start to twist, for they hit, they get dismissed. Together, standing strong, don't need to prove them wrong. To my mind, he's the key. There's my body here so easily, and I'm not done with it hanging in. Det låter som fan. Det hon ja. Men du ser hon blir försvinner. Hon ser inte oss tror jag. Hon får den där konstiga blicken precis innan hon börjar sjunga igen. My definition of a man, only my heart in his hands, and he's of those on and on and on and on and on. Den svenska låten hade förra gången då? Jag kommer ihåg den. Det finns dagar då man undrar om livet verkligen är en slump. Kan det vara så att någon bestämmer? Leendet sprider i sig. Lite runt hörnet tycks det. Och jag känner dina mjuka läppar. Sakta smeka min mun. Du vet hur lätt jag svävar. Och du vet hur lätt jag lär. Jag tror jag frågar publiken. Ja, det är bra. Kul att höra. Jag så gärna vill ha hört hela låten, men det är tills. Får jag säga en grej? Ja. Jag vill inte jättegärna gå upp i månadsfinalen. Nej. Det kan vi inte ta hälsning till. Tycker ni inte göra det? Du, om du berättar vem du sjöng om nu, alltså... Vem jag sjöng om? Ja. Men alltså... Den som skapar den upplevelsen som du kände nu, vem, är det David eller Erik? David eller Erik med 17. Nej men Bert. Ja. Ja. Ja det, det. Ser du mig i Kalle när du sjunger? Nej. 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 Ja det är precis. Det var det jag tänkte. Jag står lite min egna lilla Bert. Nej men det är bra. Nej det räcker så. Det kan. Nej men. Vi är nöjda. Kör vi lite extra låt. Va? Extra låt då? Men det är samma som förr. Det är Black Velvet. Ja just det. Det är vanliga tråkiga låter. Hej då, tack så mycket. Hej då, tack. Ja, då tar vi Andreas Wistrand. Okej, jag börjar. There's so many things I wanna say. That I never knew till you went away. Jag vet inte, nu är han jävla. Jag vet inte. Västland. Han spelar i dansbandet Jävla Sandex. Han är Västland. Han jobbar i Jävla. Då tar vi en annan låt. Den här texten, den som du inte var nöjd med texten på. Ja, det är den här som... Den kommer nu. Ja, fast vi kör samma text än så. Ja, kör den så. Någon där uppe måste ha sett oss och gett oss allt som vi någonsin bett om. Tänk att det hände och jag vågar knappt andas. Världen har stannat för oss. Det räcker. Du får spela den här. Vi tar nästa. Hur gick det? Ja, det gjorde det. Vilken ska du köra av dem två? Jag vet inte. Det får vi väl se. Det är överhuvudtaget någon utav dem. Men vilken tyckte ni lät bäst? Absolut. Absolut inte den sista. Den gick lite för sakta nu, ska vara. Någon där uppe måste ha... Sen är liksom Matti, den är lite råare än den första. Den är mer... Vilken tyckte Bert?
Jag vet inte. Du kommer inte gå upp nu då? Nej, det tror inte jag heller. In this everybody's dream, it just wasn't meant for me, 'cause I don't wanna live without the love that you give, and I don't wanna hold on to a dream. Det räcker. Vi har hört den förut en gång. Ja, jag kör den förra. Ja, Carola tycker du. I don't wanna give you that satisfying look, but it always seems like I do. Jag tror senaste gången jag blivit, mitt namn har ropats upp på min audition, så det pirrar ju till extra mycket i magen nu. För att veckofinalen, i detta fall månadsfinalen för mig, innebär ju alltid en risk för mig att åka ut. Så är det bara, så är det för alla. Fast vissa har ju fått känna på det lite fler gånger än andra. Det räcker. Ja, Carola, vilken har du som extra låt nu då? Ja, alltså vi har ju, det var hitan och ditan och sådär. Vi skulle vilja testa Total Eclipse of a Heart, men den har vi inte hunnit med, för den kom vi på igår. Mm. Och det måste fixas med texten på den och sådär. Så att vi testar den som du har rekommenderat. Vad säger du? Testa den som du har rekommenderat. Vilken var det? Det är Ain't That Just The Way. Jag kommer inte ihåg vad jag sa. He was a very special warm and gentle person. Jag tror inte att jag blev uttagen. För jag tyckte inte att jag fick särskilt mycket respons av varken Bert eller Kalle. Liksom, de satt mest och viskade till varandra. Och liksom, sen var det här med skjortan, men eftersom jag är så himla osäker på den. Och så där, så att de ställde inte så himla många frågor om det. Så vi vore konst om de plockade upp mig. Se mig, håll mig, älska mig. Jag faller i dina händer. Jag vet inget berg är för högt. Kärleken den återvänder. Se mig, håll mig, älska mig ömt. Jag är till dig överlåten. Och jag vet inget berg är för högt. Med dig så kom kärleken åter. Och extra låten är Holga som vanligt. Ja. Alltså jag tycker du ska fundera på i alla fall att ta den andra låten, Highland. Mm. Tar vi nästa. Nej, jag vet inte. De håller på att tjata om min extra låt. Så frågar Bert, rektor Bengt, vad han tyckte om jag skulle sjunga Horga-låten eller Highland. Och då tyckte han Highland. Men det tycker jag är lite roligt då, för att Bengt har aldrig hört mig sjunga Horga-låten. Just hold me, breathe me, save me all through the night. Just bra. Och extra låt. End of the road. Ja, bra. Då tar vi nästa, Maja. Men ja, men bara vi har, får jag jättegärna tycka till om de här två låtarna. Jag är lite så här. Ja, vi kör lite balladen då. Ja. Something has changed and I don't know what's on your mind. You say that I'm all, but now I fear we're falling apart. I gave you my heart, it's so cold that you've thrown it away. Blah, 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 and justify the things that you've done. But I can't understand the way you cheated with my friend. I wish I could turn the hands of time and start again. Det räcker. Det räcker. Vi tar det, Maja. Men du är lika vacker som farlig. Att börja om, jag börjar om på nu. Ah,
att börja om. Jag börjar om. Men du, lika vacker som farlig. Farväl. Och så är det stora körer och trombon och lite vispa. Var får du trombonen ifrån? Den ska vi försöka fixa när vi ska ringa runt. Aha, efter min audition. Bra. Så får vi se. Ja, men den är ju bra alltså, men jag tror att den andra låten är mer catchy. Den är mer catchy, men man kan inte alltid vara catchy. Men det är som Bärs är sköna texter också. Tack så mycket. Verkligen. Jo, men de så passar genren också. Ja, det är bra. Och extra låten är den här. Den är Time After Time, fortfarande. Det är härligt. Ja. Ja, nu får ni bara stötta mig den, i det valet. Du hade tagit den här andra låten alltså, som du hade på audition första gången. Vilken var det? Kör den där. Explain it to my heart, my intuition. Här är det bra. Tell me something fell right off the mark. My common sense tells me nothing's missing. Lyssna på jag säger, ta den här nu istället och gör någon jävla kompromiss någon gång. Den här är mycket starkare. Ja, den är vansinnigt bra. Ja, den är mycket starkare än den andra. Ja, jag har sagt mitt nu i alla fall. Men och så. Men jag ska inte upp i foten. Ja, så nu. Tack. Alla lever ont i huvudet. Hej, ser ut så. Hej! Bra? Ja. Ja. Har du varit gott? Ja, det har sovit jättebra. Har ni sovit? Ja, så. Som en stopp. Hela vägen. Ni har mest suttit och tittat på utsikten genom fönstret. Ja. Nej, det har ju varit svart i natt då. Men till tin. Ja. Vad är det då? Men det är bra, fin jacka ni. Jag är oerhört tacksam över att mina föräldrar kom hit, för det blev bestämt till syvende sist. Och det är så roligt att få träffa dem, för jag har varit så otroligt. Ja, jag har haft jättemycket hemlängtan. Så det är jättekul, och det är första gången de åker tåg. Så det är väldigt mycket nytt och spännande för dem. Och det tycker jag verkligen att de är så värd. För jag vet ju hur mycket rutin livet kan gå på uppe hemma. Här, titta, här har vi skolan då. Jag känner igen det. Känner du igen det? Ja, nu känner jag igen det. Jaha. Så att det är roligt för dem med den här omväxlingen och att det är lite spännande. Ja, det här är ju Skara då. Fantastiskt. Det här är det, ja. Hej, här kommer mina föräldrar. Tjena folk, ja. Hej. Hej. Ja, det är ju Marcus. Välkommen. Tack. Hur var resan? Bra. Ja. Kanonbra. Hur många timmar tog den? Ja, vi startade 3:30 i går. Jag är framme nu. Hej, Monica. Hej, hur har det gått? Det gått jättebra, mamma. Hej, välkommen. Ta den mössa. Och du va? Helst inte. Jaha. Välkommen till vår lilla värld. Kom, ska vi få se eget hus? Ja. Ja, det var väl kanske inte roligt att bli tagen på säng så här. Välkommen till Skara. Men tack så mycket. Och här kommer Pauline. Ja, hon är Pauline. Kjell. Hej. Inte är du nig då? Nej, men det var väl fel. Hej Johan. Hej. Hej på dig. Hej, vad trevligt. Kjell. Kjell. Okej. Du pratar med mig i telefon. Ja, just det. Det var vi som snackade lite skit. Det var ni. Jajamensan. Så jag bara guidar dem runt här lite grann. Så får de se bara hur det ser ut här på riktigt. Är det alla som har varit här? Ja, Marcus Örn och Andreas Wissan har väl inte kommit upp än. Så det här blir ju en väldigt, väldigt speciell månadsfinal för mig. Bara det stödet som jag vet att de ger när de sitter ute i publiken. Okej, då går vi vidare. Och dels så bara få mamma och pappa omkring sig. Det är bara några timmar kvar tills det hela spektaklet börjar. Och att då fortfarande känna sig osäker på en text, det är ju aldrig bra. Men nu är läget som det är och jag kan inte göra så mycket mer åt det än att försöka att träna lite till. I don't wanna give you that satisfying look, but it always seems like I do. Jag är alltid inställd på att få gå upp skjortan. Eftersom jag har fått stå där flera gånger så innebär det att jag inte har tilltalat om juryn lika mycket som kanske andra här inne. Där låg vi femman. Jag ber om ursäkt. Du skiter i den. Vi ligger femman.